från Walt Disney Videos får ni en fantastisk värld att komma tillbaka till, om och om igen. Aladdin är tillbaka, nu som serie med många nya fartfyllda och spännande äventyr. Wow! Med Aladdin, Jasmine, Anden och alla dina andra favoriter från succéfilmen Aladdin. Det här måste jag se. Här får ni en titt på de första tre avsnitten i den nya serien. Det är som att få tre önskningar uppfyllda. Ja! Yeah! I Aladdin, räddaren i nöden, räddar Aladdin Jasmine från en giftaflysten demon. Min kära, träd in i evigheten, min vän. Och i Anden i flaskan blir Aladdin, Jasmine och Anden fångar hos Abisma. Det här är toppen! Först har jag din matta, sen din ande! Och i avsnittet fördömda skatter härjar en tjuv i palatset. Jag tar en sån här, och en sån här, och en sån där! Missa inte denna trippel i spänning, skratt och kärlek! Det här ska ni se! De första tre avsnitten ur Disneys nya Aladdin-serie. Köp alla tre! Även Peter Sandens land får du nu!